Den här sändningen presenteras av Hallströms verkstäder och New Republic. I höstas tog ÖFK ett unikt beslut. Laget flyttar upp 4 unga killar, fostrade i egna leden, upp till A-laget. Killarna som är 15-16 år gamla får nu förutom att gå i skolan också träna och vara en del av A-laget i ÖFK. På plats på Cypern finns därför Gustav, Robin, Pontus och Isak. 4 hyfsat vanliga fotbollskillar som just nu lever i någon slags drömvärld. Hej, jag heter Gustav, 15 år och går i 9:e klass. Hej, jag heter Robin, 16 år, går första året på gymnasiet. Hej, jag heter Pontus, går i 9:e klass. Hej, jag heter Isak, går i första året på gymnasiet. Nej, det var väl som en... Man har liksom sett dem spela på planen och så. Och sen så ska man in i omklädningsrummet med dem. Så det kändes lite magiskt på ett sätt. Ja, ja, det var en konstig känsla, men det var... Det är en bra möjlighet och en kul chans. Ja, blev jätteförvånad. Tyckte det var skitkul. Är det svårt? Jag menar, ni är ju ändå så pass mycket yngre än de andra. Är det svårt att verkligen liksom komma in i laget? För de är ju mycket äldre än vad ni är. Ja, ja, det är klart det är svårt, men det blir bättre varje dag och man lär sig något nytt hela tiden. Så det är bra. Ja, hur de gör efter träningar och så. Hur de förbereder sig med rörlighetsövningar och allt möjligt. Hur de äter. Gör upp en plan med lärare, föräldrar, alla inblandade. Så det ska nog gå bra. Ja, det är väl att vi ska utvecklas som både spelare och person. Så att vi ska bli så bra som möjligt och förhoppningsvis få visa vad vi kan för hela Östersund. Skulle jag säga. Ja, jag håller med. Ett steg i taget och försöka lära sig något nytt. Och kanske inte blicka så mycket framåt utan mest försöka lära sig. Ja, matcher är ju viktigt för att utvecklas också, inte bara träningar. Så det blir väl matcher med ungdomslagen också. Ja, det är en fantastisk möjlighet att få utvecklas i bra miljö här. Ja, varmt, bra planer och så även lite skolarbete. Ja, de här 2 spelarna, det gäller ju Isak och Robin då. Och jag tror att det betyder jättemycket för dem. Och jag hoppas att de känner att de är jätteprivilegierade som kan få den här möjligheten att först och främst få åka hit och tillsammans med ÖFK och sen också fått ett A-lagskontrakt. Men det är klart att det ställer ju stora krav på dem också för att skolan ska ju göras. De går ju trots allt ett 9 gymnasium i Östersund på Vargentinskolan. Och jag tror att utan den inriktningen så tror jag att det hade varit svårt för dem att om de hade gått andra program att få den här möjligheten. Utan nu har vi ett nära samarbete dels med ÖFK och sen så med övriga lärare på skolan som har gett dem den här möjligheten. Så att, jag tycker att de ska vara jätteglada. Hur svårt är det för de här killarna att komma in? De är ju ändå bara 15-16 år gamla i det här gänget. Jag tror nog att det är nog inte jättelätt. Utan de måste ju precis som alla andra gå in och visa att de faktiskt har förtjänat att vara här. Sen är de ju naturligtvis inte där rent fysiskt långt ifrån och inte tekniskt och så heller. Men någon har ju bestämt att de har förutsättningarna och att de har kvaliteterna på sikt att ingå i ett A-lag med ÖFK. Och då är det klart att då får de ju ta chansen. Ja, great opportunity for young boys to come in at this level. So it's amazing for them. It's been interesting as well. I can see that they're still getting used to the whole environment and everything else that's happening around them, but they're doing really well, acquiring themselves really well, and they're very focused, so it's a great opportunity. I'd love to have the same opportunity when I was 15, 16 years of age, I know that much. So. But you can't treat them like an ordinary player.
No, not in some ways, but you treat them as a young professional in a way. So, of course, you have different ways of speaking to players. If you've got a player like Tom Pedersen, who's 28, 29, and you're speaking to a young player, because they're two completely different levels of experience. But still, you've got to treat them as much as normal. I think you need to do that, because you don't want to make them... They can't be made to be feel too special, and they can't be made to be like, you know, you're treating them too hard. So you have to find the balance with it. So... I think everybody that I know here involved in the club, and myself and Ian particularly, we like worked at a quite high level, at youth level in the academies in England. So you kind of get used to speaking to the younger players and how you can be a little bit on them, and then a little bit more arm around them. So the balance is the most important thing, I think. Den här sändningen presenteras utav Hallströms verkstäder och New Republic.